Hejsan allihopa. Nu är det så här att vi på ED Film hade en kanal förut, innan den vi kör på nu då. Där vi startade upp hela ED Film och hela det här filmgrejset vi håller på med. Så gjorde vi den kanalen ungefär vid 2009. Vi gick i 6-7 då, små pojkar. Och vi gjorde ju då filmer på den kanalen. Som både jag och alla andra, tror jag nog också, i av oss som är med i klippen, tycker att det är ganska pinsamt och jobbigt och otrevligt att folk kan hitta de klippen. Och ett besvär med den här gamla kanalen är att söker man på ED Film på Google eller på YouTube, då hittar man liksom den här kanalen. Och det är gamla klipp, jättegamla klipp som inte är bra alls. Ja, som sagt, så dock är den här kanalen som allting startar på, hela det film, hela vårt filmintresse och allting. Ungefär 26 klipp på den, 35 prenumeranter, typ 80 000 visningar någonting. Men allting är bara blaj. Och grejen är att, jag vet inte vad jag ska göra. Ska de vara kvar? Ska bara byta namn och försöka få bort den från sökningsgrejset liksom? För söker man på det film, då kommer den här upp. Och det är ett problem för folk som ska försöka hitta oss. För någon vecka sedan till exempel då, nu håller bara tid på att ta slut, jag ska ta det snabbt. För någon vecka sedan så frågar några folk om hur de hittar våra filmer. Då sa jag bara, googla ED Film. Ja, då kom de till den här gamla kanalen. Och det var ingen bra stund samma, ni förstår nog grejen. Och jag har inte kommit in på den här kanalen på ungefär 3 år. Jag glömt lösen om det har något sånt där tjafs. Nu kommer jag i alla fall in. Och jag vet inte, ska kanalen bort? Eller ska jag bara försöka byta namn så folk inte hittar lika lätt? Alltså så att man inte hittar någon musik på ED Film. Nu känns det som att alltså, allt är bara skit. Men det är fortfarande alltså första grejen vi gjorde någonsin som är sparade. Jag har nog säkert på min gamla dator eller på någon hårddisk eller någonting också. Men jag känner att, jag vet inte. Det var skräp allting. Liksom så här, hälften extra material av 26 klipp är liksom, jag vet. Vissa filmer är 16 sekunder, 20 sekunder, 40, 30, en minut. Jag vet inte vad jag vill göra. Det skulle vara lite skönt att ta bort den helt så att liksom, det fanns inga spår kvar av den. För så att nu är vi liksom ED Film nu. Men då är det är lite nostalgi i det hela. Och det känns som att om folk skulle vilja gå in och kolla på de gamla klippen, då får de ju, då finns chansen här. Men det är inte så kul för sådana som hittar vår kanal nu också hittar om det här. Alltså det är inte bra för vår skull och det kanske är drygt för dem. Mest för oss då. Om vi vill att folk ska hitta oss och de hittar det här. Vi har ju börjat gjort, eller jag har i alla fall börjat filmat lite jobbgrejer också till olika grejer. Vi tjänar pengar och det är inte skulle man be dem liksom säga sök på ED Film och så hittar de det här gamla. Då kommer de tro att ska du hjälpa oss? Senaste filmen vi löpte var för 3 år sedan. Första filmen för 4-5 ungefär. Så det känns ju bra. Det känns ju stabilt. Den första utskogen som vi någonsin gjorde, den finns tyvärr inte på internet alls. Den har jag på min dator, men den finns inte ute. För att då, till och med då tyckte vi att det var pinsamt. Men då gjorde vi om typ filmen igen och den var lika pinsam igen. Det är liksom vi med fula glasögon och hattar som springer ut i skogen och pratar bebisspråk. Ungefär så. Sån standard där. Och vi har liksom inte bestämt ändå att jag skulle filma och redigera och liksom sånt där, utan vi var liksom, vi bara här tar kameran och filma. Det var väl liksom när vi slutade med den här kanalen. När vi slutade med den här kanalen då köpte jag min första kamera. Den är förresten med nu i vår nya film som kommer, som heter Tro mig. Då ser man den lite grann. Sånt samma. Den är lite salu by the way, så om någon vill köpa den så jag bara köper den. I alla fall när vi slutar den här kanalen och börjar den vi har nu, då liksom bestämde vi att jag ska filma, kolla vinklar, redigera allt sånt där tekniskt. Emret ska skriva och recigera. Nu har det blivit lite mer också att jag vill hjälpa sig åt med målen ibland för att jag liksom arbeta och vinklar och sånt där. Det får man ju se liksom där. Men jag nyss redigerar klart en trailer till filmen Tro mig, som är där. Här är trailern. Det är bara att gå in och kolla. Embrets första vlogg kommer snart om någon dag tror jag.
När han sminkar på så, grejer på Erik och Tobbe och sådär. Här först ska jag visa nu vad han på. Ta fram den här nyss och kolla lite på den. Nyaste vapnet i ED-film. Jag köpte den då till jul där ungefär. På kostar 700 spänn. Det är i metall så att den ska vara lite verkligare. Ser lite bättre ut än plast sån där. Pang! Jag hade den här i... Vi har bara använt den en gång. Det var i uteskogen 6 som nyss kom ut i januari. Vi ska försöka släppa en film i månaden nu så att... Januarifilmen var ute i skogen 6 och februarifilmen då det blir tro mig. Och ska vi försöka hålla det så där och hålla så där. Ja. Vi får se om Tobbes ord som han sa i nyårsspecialen. Nej, julspecialen. När han sa det känns som EDEs år. Ja. Får vi se hur det blir med. Hur det blir med den grejen. Men, ja, vad det här vill berätta, vi får se hur det blir med kanalen, den gamla. Förresten så har vi fått 10 prenumeranter på 2 dagar nu. Det är inte så mycket, vi har bara 381 prenumeranter, men 10 är ju någonting i alla fall. Vi hörs nästa gång.